Får med sig inkastet där borta. Här är inte mycket tid kvar på guldfågeln. Strand kastar till Tranberg. Då är det en boll för mycket på planen. Nu ska vi inkasta. Ja, mycket att snacka om. Jag missade de dobbarna vid första tillfället faktiskt. Tyckte det var en ganska tuff satsning ändå. Men det är klart att det där gör ruskigt ont. Målet är inte godkänt. Det finns en gammal fin låt som heter Ta av dig skorna. Den har jag inte hört på länge. Den borde vi sätta på nu. Ja, då kastar. Ja, man ska alltid kasta in något från läktaren, men det där var ju nästan roligt. Min sko har gått sönder och då kastar en Bayernfans in sin. Här får du min så vi kommer igång med spelet. Ja, jag vet inte. Det kanske inte är rätt att skratta åt det, men... Ja, men lite fyndig var det där. Ja. Ja. Ja, jag tror det var gjort med humor. Ja, det var... Tio minuter av andra halvleken. Där ju... Ja, det såg jag inte, men däremot en av deras ledare var ju inne och ville ta bollen och sätta igång den. Eller de ville ju ta den. Då tunnlade jag honom, så han blev väl lite mer irriterad då. Men jag var väldigt nöjd med den tunneln. Men sen var det lugnt, så det är inget konstigt. Vi snackade efter han och jag hade varit precis likadant. Så att... Redo för att försöka ta den här straffsparken. I den 53:e minuten. Straff för Norrköping. Arvid Variant! Och det är underkänt. Och nu är det diskussioner. Och gött att jag har vunnit mer. Titlar var Sören gjort på 3 år i Malmö på 1,5 månad i Blåvitt, så det är gött. Det var en hälsning till Sören Räxte där. Kunnat gå ut och plocka den. Då spelar sig Malmö fram på det här sättet. Martin Olsson med inlägget mot Birmancevic. Och här Sören Räxte placerar in 1-0 för Malmö i den 27:e minuten. Så hyschar han mot Göteborgsklacken när Malmö tar ledningen i detta rivalmöte. Oj, vad det small. Och ganska sent. Jag undrar om det inte var avblåst när Carl Boom går in i duellen med Jonis Barny. Men med det livet som är på läktaren så kan man ju faktiskt säga att jag hörde... Och så kommer Ulvestad. Oj, en tackling rejält. Ful sådan utav Sebastian Larsson som verkar tappa huvudet här, Sebastian Larsson, när han kapar Fredrik Ulvestad. Och då är frågan, för jag tror att många... undrar vad det är för... Dan sprint Strand nog naartoe. Die jaagt de tweede ring in. En jaagt op de camera ongeveer. Jammer alleen, dat wordt lastig om die nog overeind te krijgen. Daar heeft ze hulp nodig. Och här kommer Vukojevic! Och Vukojevic slår den till Nikola Djurgic. Och nu är det hela vägen hem. För Djurgic att rulla in den där för seger. Och... Helsingborg åker ur allsvenskan. Mm. Men så är det, och det är väl släkten i värsta har spelat i denna klubben efter framgångar här, inte minst med Europaspel. Nu skjuter han ner dem till Superettan igen. Kom in och blev matchhjälte tidigt på säsongen mot Norrköping. Här kommer hörnan då från Sebastian Larsson, och här är Milosevic i mål! Alexander Milosevic nickar in 4-1 för AIK. Ja, Sabovic bara tittar på dem. Och nu tycker jag på L-spelarna att det är dags att sätta igång spelet. Kontringa möjligen för Öster. Petrovic är den enda Österspelaren framför där. Här är det... Ja, det är lite brottning här. Stefan Karlsson... J-Z-spelaren lyftar verkligen med Stefan Karlsson på vägen fram där. Och nu ska domare Per Melin säkert visa några gula kort. Liten konferens däremellan och så blir det utvisning.
Det blir utvisning som blir beslutat. Och Zeidan får gult. Och Collins Sechinje kommer in istället för Sebastian Larsson. Alltså torsdags. Och det kan, det här är ju... nu är det tid kvar. Oj. Oj, rött kort! Rött kort på Collins Sechinje. Ett direkt rött kort på Collins Sechinje i AIK som byttes in alldeles nyligen. I Division 1-matchen mellan Norrby och Tvååkers gjorde mittbacken Medi Drecevic något så ovanligt som ett hattrick. Men hans målgest efter det tredje målet uppskattades inte av domaren. Han gör ett hattrick. Inne på plan på läktaren och på det också. Han ska vara nöjd. Han ska vara nöjd med dagens match. Drecevic fick sitt andra gula och därmed rött kort. Men Medi var nog ändå stolt över sitt hattrick och att hans lag vann. Hur kände du när du stod där och kikade på Djurgårdspubliken i 11 sekunder fick vi det till? Det ska ju sluta, så man måste njuta när man kan. Var det så eller? Vi kan se här. Nej, det var blöt boll så det var bara måste torka den. Det här är ju liksom, Sebastian Larsson har det här. Han gillar trycket, han gillar pressen. Han bara står och väntar och vill ha de här grejerna att kastas in. För han vet att det kommer att göra publiken ännu mer frustrerad. Det går en sekund, det går en halv minut. Ja, och det är klart, jag menar, trea i antal landskamper i svensk landslagshistoria. Mm. Flest Premier League-matcher utav samtliga svenska spelare genom tiderna. Och utanför straffen mot Erik Berg och han söker väggpassning. Och Elfsborg vänder. Ja. Simon Strand och Haris Radetinac utanför bild är det. Och de har inte bara kolliderat och varit överens om att det var en kollision, utan de har meningsskiljaktighet dessutom. Och Sture Ellegård är där för att kanske lugna eller medla eller något. Radetinac sprang in i Simon Strand. Sju assist i Allsvenskan också denna säsong. Och så in med bollen här. Och så blir det tryck mot mål. Och Larsson kan inte hinna den. Så att det är bara för Janusevic att trampa. Och det är två bollar inne på plan, men spelet fortsätter. Janusevic sitter tillbaka i målet. Och här kommer ytterligare. Här stör man med den där andra bollen ordentligt för att styra av Holst. Holst hade ju ett tag målet övergivet på andra sidan. Men AIK:arna ville visa att det var två bollar. Oh, Dark Arch, you were right. You were right. Solli. Aj, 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 lugn nu pojkar. Väldigt. Knuffar på varandra. Lugn i stormen nu. Ja. Adrenalin på slag så det räcker och blir över. Nu letar han i bröstfickan. Ja, han får rött. Och gult för Ayesh. Det är en satsning. Som gör att man får ont i kroppen även om man sitter 50 meter från händelsen. Hårdaste sena tacklingen jag har sett på länge. Rött kort för Hopkat och Brorsen. Och gör Christiansen. Christiansen får inte frispark. Här kommer Erdal. Erdal Rakip i mål! Erdal Rakip gör mål i 94! Det här är fullständigt osannolikt. Som är varnad också när han sparkar undan bollen. Och det är hans andra gula kort och Larsson utvisad. Här är den 72 matchminuten. Elvarsen tar sig fram och gör mål! Degerfors lever på Bern Arena. Vi får vinna ett...
ett andra derby och förhoppningsvis sparkar ner dem i Superettan. Stort grattis. Bra andra halvlek, men det är ju ett mönster som för Örebros del tyvärr känns igen lite grann från förlustmatchen mot IFK Göteborg. En snutt på lamslagen första halvlek, en uppryckning i den andra, men det räcker inte. En fin arbetsinsats. Mycket uppoffrande spel. Vad gör han där då, Matunda? Försökte smånätt spel från Djurgården den gången. Och så ska det förstås vara frispark för Strand. Och vad händer där nere? Elias Andersson med den första tacklingen. Strand. Relativt lång hörna. Som slutar med inspark. Ja, snackisen i matchinledningen på Bern Arena var inte det tama anfallsspelet, utan att domare Stefan Johannesson efter 20 minuter tog saken i egna händer när han justerade tillbaka målstolparna i rätt läge. IFK Göteborgs målstolpar i första halvlek. För titta vad IFKs målvakt Kim Christensen gjorde före avspark när han flyttade in stolparna och alltså förkortade mållinjen. Domare Johannesson checkade även ÖSKs målstolpar. Hemmalagets John Alvbåge klart nöjd med att bli godkänd. Göteborg Östersund 7-1. Sirius Kalmar är slut. Det blev 3-0 till slut. 3-0 till Sirius. Det rann iväg där på slutet. Han ska lugna med att ligga lite lägre under spelet. Fjolusson trampar på en John. Och det såg ju verkligen mer ut som en olyckshändelse än någonting annat. Men så är det. Resultatet är... Saidi. Det tycker jag han kan bespara sig. David Ackham, kan han komma runt där? Tappar ju skon i försöket. Och sen är Ravislavan fräck, men han slänger iväg skon. Det där gillar inte hemmapubliken. Inte snyggt gjort av Ravislavan. Det är riktigt osportsligt. Intressant att se hur Bojan Pancic hanterar det här. Östersund avgår med segern. Stor skillnad inför fortsättningen. Det är Hopgat! Och det är Dahlin som räddar! Det är Johan Dahlin som blir poänghjälte för Malmö FF i slutsekunderna i den här matchen. Därför det är det sista som händer. Så är Stefan Johannesson där och lugnar ner spelare. Lite irriterat efter den där straffen. Det är Gero och Safari som är osams. Och jag la upp och löd på mannen. Man kan ju ana att det kan vara någon lite med tid, få lite tiden att gå när man leder med ett mål. Nu ska Hammarby spela inte tillbaka bollen. Oerhört osportsligt. Verkligt. Bara så gör mål! Fy fan vad dåligt. Titta här, här har vi då situationen när Abrahamsson har kastat ut bollen och sen fortsätter Hammarby att spela och gör alltså mål. Paulinho omkull och frispark för BK Häcken. Paulinho gör sig redo, skjuter här i mål och Paulinho gör 2-1 för Häcken. Helt otroligt att Paulinho sätter den frisparken. Hur vågar du, jag menar, kasta bollen på målvakten? Ja, han snackade för mycket. Var du inte rädd att få ett gult kort och bli avstängd? Absolut inte. Här har vi den situationen när du är lite just frustrerad i det här läget, va? Jag ser Jutan. Det är non-look pass, så det är bra. Träffa han. Minut 23. Och det är tvärsäket. 1-0 AIK. Den bollen var över linjen. Fortsatt mållös och en helt onödig gult kort. Varning tror jag att det blir. Ja, den är vansinnigt
vansinnigt onödig från Simon Strand. Han petar undan, slår undan bollen. Papadjouf skarvar bollen och bollen går i mål! Är det mål dömt? Nej. Blöso. Inget mål. Blöso Hans. Men där ser man direkt det här fasta situationen du pratar om, Åke. Ja. Kalmar är riktigt starka. Det var en nickskarv från första. Aha. Nej, det blir mål. Det blir mål. Oj. Han är ute alltså hos... Kan han också göra av det här mot Tumba. Lite felvänd. Försöker med något lite för svårt. Även om det såg skojigt ut. Centrerar sig innan han kliver fram och skjuter den här frisparken. I den 96:e matchminuten utjämnar Sebastian Larsson på en drömfrispark. Han ska kliva in och nicka bort bollar och det är precis det han gör och det straffas Malmö för det. Sebastian Larsson hade en varning sen tidigare och nu får han se det röda kortet. Alltså slå till kameran här vi har mellan bänkarna på vägen ut. Det rinner helt enkelt över. Även Elfsborgs bänken är väldigt arga, men ingen tog det så där över gränsen som han gjorde. Janis Pittas. Målas de tre senaste och sätter kvitteringen för AIK. Oj, oj. Det är full kalabalik där nere nu med Marco Johansson och Tajari. När även Rui Modesto och... I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Wasteman, lazy, she's mad, she's crazy.